Välkommen tillbaka till kanalen och idag kommer det bli riktigt jävla brutalt. Jag kommer köra ben tillsammans med ingen mindre än. Hon gör comeback i kanalen och idag ska vi köra ben. Vi har försökt få till det här länge, ett par månader tror jag. Och det som det går ut på att två går in, en kommer ut levande. That's it. För min nackdel är att det är någon annan som har hittat på det här passet bara för att få mig död. Men jag kommer inte ge mig. Så vi kommer köra, ni kommer hänga med. Det är ett riktigt jävla skruvat pass. Ni som tittar, jag hoppas att ni testar om ni vill utmana er själva. Jag lovar, det kommer bli jävligt utmanande. Nu kör vi. Vi kommer börja det här passet med benspark. Vi har den bandad också så att det blir tyngre i toppläget. Vi kommer köra första setet 15-20 och andra setet kommer vara rest pause set som vi avslutar med DC stretch. Så det kommer kännas redan första övningen. Set nummer två. Jag kör bara två arbetssätt. Som ni har sett Clarice och min axelfilm. Det är så här Clarice tränar. Värmer upp ordentligt. Två dödssätt. All in. Allt vad du är värd. Två set, vilket är sjukt effektivt. Så set nummer två. Vad gör vi här? Vi kör rest pause set. Så första 12-15. Vila 10 sekunder. Gör så många orkar. Vila 10 sekunder. Gör så många orkar. Avsluta med DC stretch. Så vi kommer vara i bottenläget. Hålla statiskt. 60 minutes to the end, tell them make it.
Halvvägs, tryck in, kom igen. Tryck, tryck. 10, 9, 8, 7, 6, 1. Yes, klar. Snyggt! Det här var bland den sjukaste känslan. Övning 1 gjort. Det var bara resten av passet kvar. Nej, det var som att mina fibrer spelade fiol. Här. Det här. Fuck, jag måste ju testa. Det gör ju inte det lättare att ha det bandet som vill dra ner skiten hela tiden. Okej, det här var övning 1. Övning 2 blir adductor. Vi kommer köra 2 straight sets, 15-20. Bara för att trötta ut dem riktigt inför vad som komma ska. Yes. Kom igen. Wave. My life been looking gorgeous. Like one day at a time, I pray I never have to force it. Got bad women for me, tell they man, he need to forfeit. I'm standing with the torch gripped in my hand. I'm heliconda, the palm, hold my fortune. I live ready to die, my mama hit me, sounded morbid. Growing up, my daddy got caught up in chasing fortune. He'd probably be more proud if I was doctor or a lawyer. But I'm paid to be aligned with only living in the moment. And I can't hide my target, want me locked behind these bars. I'm in a spot that I can't conquer, but fuck it, cause we living, my nigga. And I'm addicted to feeling like I'm invincible. Take the bag, then I triple it, the flow been on the pinnacle. Vivid dreams of a miracle, where I made it out of bind. Lately I'm so out of mind, it's hard to wanna go outside, cause they be killing off my kind. But I gotta hold my head and keep it loyal to the players. Don't let them rob you of protection of yourself. Niggas lying for a check, I call it bribing. Put a flex to the label, drop your ass to bank, collect on your advance. Trade more lightly, cause the man don't give a fuck about your plan. To see the world and feed your fam, the block is hot, it's hard to stand. I'm from the cold, when money talks, but on the low, they got the stove. Somehow the baby still ain't eating, though they crab stuck in a bucket, trying to make it out the street shit. How we make it, where we at, but trace the bloodline back to Eden. I'm a menace, a remnant of the pandemic, got the mask off, I'm flap jaw. Taking no L's, I'm at the coattails to the cash cars. Yeah, well, taking no L's. They really not who they claiming. They talking foul with the Kevlar. My heart is cold, keep it padlocked. My mind is coated in Kevlar. They sent the shot but can't stick me. I dropped the ball in my lesson. I dropped the class with the schedule. I can't afford to be bored, but a couple of bros been through the school with degrees. Can't let an interview, they pay more than a minimum wage. They pull up suited, but they talking about them dreads on their head. And it be their resume, they can't say they name. That shit is shame, her sister got it easier. They claim she need to relax. Got a couple kids, a single mom, they laid her up back in March. She lost the crib, they sent the SWAT to throw her back to the street. That inflation rip the stimulus, won't even see her address. I'm thinking cash rules everything, they got us by the culture. Spend a couple of racks to keep the art scene posting. When we ask for what we owe, they wanna talk like they ain't got it. Sign an X-Man at a lower rate to help on bag of fortune. So we torch it, we burn it all down. Vad sätter du på dig då? För att jag har dragit av mitt knä när jag spelade innebandy när jag var yngre. Det är lite instabil i mina knän. Ah. Lite stöd bara. Ja, stämmer. Ja. Det har vi fått höra 3 gånger. Ja, jag vet. Motorcykelkort och... Ja, allt möjligt som man inte ska göra. Men allt kul är ju dåligt. Så det går inte att låta bli. Övning nummer 3. Clarice kallar den för Wii Squats, jag kallar den för Hat. Whatever, same same. Det kommer bli jobbigt. En övning här, alltså den här övningen kommer kombineras med utfallsgång. Ett sätt här, på med utfallsgång fram och tillbaks, eller hur? Och sen tillbaka hit, droppa en platta och köra tills man kräks helt enkelt. Game time. Yes. Kom igen nu, all in. Ja, yeah, kom igen! Lätt! Kom igen! Chasing the bag, I'm racing the clock. Look at him block, watching him block. You should see this in my sleep. When I ain't had shit but my thoughts in the car, I really was lost. Now I'm public with the soundscapes. Niggas floss, I'm really pulling strings for the pound cake. I see you went for a puppet in the clown face for a little wage. Dash at the talk of the town is late. Still me, I never switch sides. Came a long way with the gas tank running on fumes. Wonder why you fall on the empty. When it's all love, when I fall through with the young bulls, getting niggas a kidney, but you ain't mob, you a op. Must be lost in the sus.
and hit for the earth in a jump start. When it this is mine, pack the lunchbox with the Kool-Aid jammers, and I'm still throwing tantrums. I'm set to roam around the planet, where they know the songs and they chant them. The vision turned into fruition, I'm really liking how it's panning. They call me connected, you thought I panicked. Should be crazy, then it fell into place. Now everything's stable, I'm all it on the table. We're selling that paper, we know that it's made up. We know what you made of. I do better off my head. I've been calling to a guy. I'm turning the signs. I'm just trying to let go. I'm just trying to be me. I'm just trying to, yeah. Moon landed with the elevation. Arm strong with the levitation. The third eye need a calibration. That was heat rock when I notated. I've been going crazy. Stone face when I kill me. Even no trace on location. Meditating. Hey. Can't even be still for like more than a minute. The way that it play out, I don't want to miss. I don't know part of this shit. Feel like I'm deep in the plot of a flick. And I'm the star of this shit. And I've been playing my part. Stay back when we started this shit. Feeling charged, got a little coin on me. And I sauce with the Nets. I'm a boss, I'm a prick. Cold showed up in the road, Doja. In the fourth quarter, no assist. And the forums had a crisp. I'm the calm in a storm. I took my own struggle when I flipped it. And the hustle been legitimate. It's so many blessings, I might be allergic. I move the tree in the center, I'm stirring. I'm working the pot to this firm. I serve like Serena, do it the cleanest. You not on my way, you can handle the current. That's just a teaser. I'ma be me. Come here, come here, come here, come here. I do better offline. I've been calling to a guy. I'm in tune with the signs. I'm just trying to let go. I'm just trying to be. Nick, I'm talking. Sinnessjukt det här alltså, så jävla vidrigt. Får ingen luft. Nej. Dagens näst sista påhitt är ett droppset i benpress som ligger på 70 reps. Så vi börjar på en vikt där vi klarar 10-12. Och sen så kommer vi droppa en platta i taget tills vi har nått 70 reps. Oj, oj, så vi tackar oj, oj. Kalle Lundqvist för det här. Den här. Yeah.
Vänta nu, vi är framme till passets sista övning. För det var riktigt jävla mördare, 70 set. Visserligen så kanske jag borde gått lite tyngre, men det var fucking tungt, 70 set. Sen noll koordination kvar. Allt utslaget. Två, snyggt. Fan. Kom igen. Bra jobb. Kom igen. Maskin. Kom igen. Alltså. Ja. Kom igen. Oh.
Sista, kom igen. Mata på. Det ska göra ont. Filé. 300 kinesisk bensinet. Testa det. Vilken jävla utmaning. Innan ni sitter och garvar så testar vi. Ja, exakt. Innan sitter och säger, ja vad mäkigt. Så det gör det bättre. Nej, men, och håll skitbra. Intensiteten om ni testar det. Ja. Jävligt kul. Jag tycker utmaningen här, lite ord för mig, kombinationen av intensitet, belastning och volym faktiskt. Mm. Skitintressant, och jag tyckte det som var intressant, det var redan med övning 1 satte igång alla mina fibrar härifrån vid. Exakt. Man var liksom igång. Sen blir det bara mer och mer hjärna. Precis. Det är därför vi körde, vi tröttade ut framsidan, vi tröttade ut insidan. Ja, sen är det bara vilja. Ja, så är det pannben. All right, hörni. Tack så fan till Clarice. Tack själv. Får komma tillbaka 3 gånger. Gärna. Tack alla som tittar, jag lovar. Vi måste testa det här. Och fler grejer kommer. Subba om ni inte redan gör det. Vi ses och vi hörs. Boom.